Men man kan väl säga att det finns en historisk bakgrund till det här som egentligen är ganska självklar. Och det är, man kan väl säga, man kan koka ner det här till tre saker i alla fall. Det ena är att vi alltid har haft en individualistisk kultur i Sverige. Det vill säga att vi har inte haft kollektiva jordbruk och delat mat och sånt. Utan om du har lyckats bra med din odling så är ju det din framgång. Och misslyckas jag beror det på att jag har förbrutit mig mot Gud eller någonting liknande. Sen har vi en annan sak som är också viktig, och det är att vi faktiskt har haft matbrist i det här landet egentligen ända in på 1900-talet. Så att bjuda bort sin mat, nej, det har inte vi kunnat göra så där som man uppfattar att man kan göra i länder där man har flera skördar per år. Men vi har ju bara en enda skörd. Och sen kanske är väl det viktigaste av allt att kommer barn hem och äter hos dig till exempel, och mina barn kommer hem till dig och äter, så hamnar jag ju i skuld till dig. Och det här med barn och föräldrar och hamna i skuld, det är lite komplicerat för oss svenskar. Du räknar upp några punkter här, men jag menar, vi är många som har varit med om det här. Handlar det inte till syvende och sist om dåligt hyfs hos föräldrar? Eller? Nej, jag är ju uppväxt med detta att man sitter och inte bara väntar på rummet, utan ibland fick man vänta utomhus också. Eller så fick man sitta med vid bordet och inte äta med de andra. Det har också förekommit. Men jag skulle nog säga att det här är ett historiskt skäl till att det ser ut så här. Det är mycket gammal svensk historia bakom det här. Och du skulle säga att det är stor skillnad jämfört med andra länder? Det är en jättestor skillnad, och framförallt i länder där man bygger just på sociala relationer. Och vi har ju sprängt våra byar, det gjorde vi redan i början på 1800-talet, och då slog man sönder sån här gemenskap som vi också hade då tidigare. Till sist, Rickard, ser du fortfarande det här, att det sker nu, eller var det vanligare för 20-30 år sedan och ännu längre bak? Jag är faktiskt förvånad att höra att det kanske förekommer fortfarande. Jag är lite överraskad över det att höra. Jag är ju uppväxt med det på 60-talet, men det är ju oceaner av tid sedan.